Ja, det är skyttlar som går. Oj, vad det virvlar av plankor och spik i vår stora smurferifabrik. Där går en smurf som om ingenting hänt, och på foten där har han en hink med cement. Viskande ofta blir kalabalik i vår stora smurferifabrik. Ett, två, tre, vår idé, den blir nog succé. Gnisslar och så